Den här föreläsningen handlar om förändringsfaktor. Lektionens mål är att känna till vad en förändringsfaktor är, att kunna beräkna förändringsfaktorn vid såväl ökningar som minskningar och att kunna använda förändringsfaktorn vid beräkningar av förändringar. Förändringsfaktor använder man, vilket kanske namnet avslöjar, när man räknar med förändringar. Vi har redan i tidigare föreläsningar lärt oss tillräckligt för att kunna lösa uppgifter som innehåller förändringar. Jag vill därför börja med att lösa en uppgift med de metoder vi redan kan, för att sedan gå vidare och lösa samma uppgift med hjälp av förändringsfaktor. När Mia var 10 år gammal, då var hon 140 cm lång. När hon fyllde 16 hade hon blivit 20% längre. Hur lång hade Mia blivit? Vi kan lösa detta problem med det vi redan har lärt oss genom att först räkna ut hur mycket 20% av 140 är och sedan lägga ihop detta med 140. Som vanligt börjar vi med att omvandla våra 20% till decimalform. 20% blir 0,2 i decimalform. Vi plockar fram vår gamla formel. Delen är lika med andelen multiplicerat med det hela. Där andelen är 0,2 och det hela är 140. 0,2 multiplicerat med 140 blir 28. Detta innebär att Mia har växt 28 cm. Då blir hennes nya längd 140 plus 28, alltså 168 cm. Svar, Mia är 168 cm lång. Nu ska vi ta samma uppgift en gång till och istället lösa den med hjälp av förändringsfaktor. Nu kanske någon undrar varför man måste lära sig förändringsfaktor ifall vi redan kan lösa problemet. Svaret på den frågan är att vi behöver förändringsfaktor längre fram när vi möter liknande problem i en lite mer avancerad variant. Till exempel när vi kan använda oss av ekvationer för att lösa problem som innefattar förändringar. Alltså, Mia var 10 år gammal och då var hon 140 cm lång. När hon fyllde 16 hade hon blivit 20% längre. Hur lång hade Mia blivit? Istället för att tänka på Mia som 140 cm lång från början, kan vi nu tänka på hennes ursprungslängd som 100%. Om hon då växer med 20% så blir hennes nya längd 100% plus 20%, alltså 120%. Precis som tidigare så omvandlar vi alltid från procent till decimalform när vi sen ska börja räkna. 120%, det blir 1,2 i decimalform. Det är det här som vi kallar för förändringsfaktor. I den förra lösningen tog vi andelen i decimalform, alltså 0,2 multiplicerat med 140. För att få reda på hur många centimeter Mia hade växt. Nu kan vi få svar på hur lång hon har blivit direkt genom att ta förändringsfaktorn 1,2 multiplicerat med det gamla värdet. Förändringsfaktorn hade vi där 1,2 och det gamla värdet, det var ju 140. Och då får vi direkt svaret 168. Vi behövde alltså inte gå omvägen och beräkna hur många centimeter längre hon hade blivit. Svar, Mia är 168 cm lång. Låt oss titta lite närmare på vad förändringsfaktor är. Förändringsfaktorn används vid procentuella förändringar och jämförelser. Den anger hur stor andel det nya värdet utgör av det gamla. Jag har här satt ordet andel inom citationstecken. Eftersom vi egentligen inte kan påstå att min nya längd är en andel av hennes gamla. Men vi kan tänka på det sättet
eftersom det hjälper oss att förstå vad det faktiskt är förändringsfaktorn anger. Förändringsfaktorn anges alltid i decimalform. Om det nya värdet är större än det gamla, som det var i fallet då Mia hade växt, då blir förändringsfaktorn större än 1. Men om det nya värdet är mindre än det gamla, då blir förändringsfaktorn mindre än 1. Låt oss ta ett exempel på detta. En butik har 15% rea på alla kläder. Ett par jeans kostade tidigare 600 kronor. Vad blir reapriset på jeansen? Vi tänker oss att det gamla priset motsvarar 100%. Det nya priset är 15% lägre, alltså 100% minus 15%, det vill säga 85%. Eftersom förändringsfaktorn alltid anges i decimalform så måste vi omvandla 85% till decimalform. Det blir 0,85. Vår förändringsfaktor är alltså 0,85. Precis som vi förväntat oss så är förändringsfaktorn mindre än 1 eftersom det ju handlar om en minskning av priset. För att få reda på det nya priset så måste vi precis som tidigare multiplicera förändringsfaktorn med det gamla priset. Detta ger oss 0,85 multiplicerat med det gamla priset, 600 kronor, vilket blir 510. Det nya priset är alltså 510 kronor. Precis som tidigare så finns det också material om förändringsfaktorn att hitta på matteboken.se. Testa nu dina kunskaper på ett par uppgifter. Stäm sedan av så att du har uppnått den här föreläsningens mål.